Hej på er! Välkommen till Firemarkfesta! Jag har en sån här lagrad julmust ifrån Nygårda. Och den är lagrad i 6 månader på ekfat. Så att det ska bli mycket intressant att känna på hur den smakar. Om det är något speciellt. Eller man inte känner någon skillnad på det. Den luktade som helt traditionell julmust. Sätt den igen där. Ska se om den har någon fylligare smak. Jag skulle nästan på att säga att den har mindre smak. Det hade jag inte räknat med. Alltså den här vanliga apotekaren smakar ju mer än vad denna gör. Det hade jag inte räknat med. Men var ju rätt god ändå, men det den är rätt tanig i smaken. Nej, det var inte mycket fart i den. Nej, den var inte någon favorit för mig, men det kan ju finnas andra som tycker om den. Men jag tyckte den smakade lite. Var mycket lite på en gång. Så att, nej. Den får bara 6 av 10 av mig. Ha det bra så länge. Hej hej.